Hur ser ditt parti på de miljö- och ekonomiska konsekvenser som de ökade transporterna av patienter mellan sjukhusen fört med sig i och med centraliseringen till Sundsvall? Alltså, hur ser ni på miljö- och ekonomikonsekvenser? Och hur tänker ni kring tillgången på ambulanser och ambulanspersonalens arbetsmiljö samt de ökade riskerna för patienterna? Tack. Får man applåden innan man har sagt någonting? Det var spännande. Miljö och ekonomiska konsekvenser. Det här är en jättebra och viktig fråga. Det finns och det fanns en hel del i övrigt att önska när det gällde underlagen inför beslut. Det må så vara. Men sen måste man kunna följa upp. Vad hände? Jag vet att Johan Andersson, Centerpartiet i Sollefteå, och Kerstin Svensson, Moderater från Sollefteå, har försökt att få reda på hur ser det ut? Hur mycket miljöpåverkan har det blivit av ökade transporter? Den frågan har vi inte fått svar på. Och när det gäller ambulanstransporter så måste vi hitta en lösning. Vi kan inte skicka patienter i ambulans som flipperkulor runt i länet. Det är inte hållbart i längden. Vi måste hitta en lösning där.